Tjena och välkommen till CoolerBeers YouTube-kanal. Vi har någonting gott från Fermenterarnas. Det blir en celebration battle. Det här är alltså ägarna utav bryggeriet. De är både bryggmästare. Vi har både Anna och vi har Niclas. Så jag hade tänkt att vi skulle börja med... Vilka ska vi börja med? Niclas. Vi börjar med Niclas. Niclas är en celebration battle, 6,5%. Jag tror att det är en New England IPA. Och det här är alltså deras Happy 3 Years Anniversary. De har alltså 3-årsdag. Och för att, jag kan läsa det på engelska. To celebrate the 3 years anniversary of Fermenterarnas first ever sold beer, the two figures behind the brewery are arranging a beer battle. Och så skriver han, just han skriver så här: My beer is a sweet golden yellow IPA in New England style. I used hops from both the northern and the southern hemisphere. The beer is hopped with Galaxy, Nelson Sauvin, Simcoe och Idaho 7. The combinations bring out dank, peppery characters with hints of pine, pineapple and grapefruit. Och det är Niclas. Den kostar 49,90 plus pant. Vi kör igång direkt. Här är texten där bak, det som jag läste. Så det är trevligt. Kul att de har gjort en sån här grej, tycker jag. Och det är kul att det är en tjej och en kille som är bryggmästare i bryggeriet. Eller bryggmästare, men de är två bryggare där i alla fall. Fermenterarnas, jävligt duktiga på att göra sur öl. Även på att göra New England, tycker jag. Och jag är ju en New England-fanatiker, jag vet. Jag borde dricka mer stout, men... jag har hamnat i en så här New England-spree. Jag vill bara dricka New England. Fan, den här doftar trevligt. Fan, den doftar trevligt i burken alltså. Och som sagt, Nelson Sauvin är inte min favorithumle. Men de andra tre är definitivt trevliga humlen. Nice head. Man ser hur sedimentet håller på. Ni kanske ser det. Ser ni att sedimentet är där inne? Jag vet inte om ni ser det, men den är där inne. Jag kanske borde ha skakat de här. Ja, nu vart det inte riktigt så. Det vart så här istället. Den ser ändå jävligt gul och fin ut. Jättefin skumkrona. Ser ut som milkshake. Den är lågt kolsyrad med medelstora till små bubblor. Ja, nej. Medelkolsyrad är den definitivt med små bubblor. Bra, då vet jag att det blir en bra mouthfeel i alla fall. Vi tar och doftar. Alltså den har väldigt ljusa toner, den har den här Nelson Sauvin-tonen, den här vitvinsdruvan. Den har söt, enkel ananas. Känns lite torr, känns lite tallig. Väldigt fruktig ändå. Men ljusa frukter, den är inte så här jättetunga frukter här. Ja, alltså den har väldigt fräsch odör. Kan man säga så? Så ser den ut. Så ser de ut ihop. Kanske blir en thumbnail. Okej, vi kör. Skål. Den här var god. Den är färsk. Den känns färsk. Humlorna är nästan som riktiga frukter här. Man får fram riktigt fräscha ananas. Du får fram lite mango. Du får in lite passionsfrukt. Men du får även in en trevlig vetesmak. Brödig smak. En trevlig bäska också. Den är lite stickig. Så lite dank är den, absolut. Lite pepprig är den, det är jättetrevligt. Det tycker jag om. Lite stickig, lite dank. Det känns uppe i gommen här att den innehåller bra mycket humle. Och det är inte så här jättehög bäska, men för att vara New England så finns det ändå bäska i den här som är ganska trevlig. Den är både kortlivad, det finns en bäska som kommer puff och så finns det en låg bäska som är bara hänger med. Den är fortfarande kvar i munnen nu, jättetrevligt. Kroppen är medelfyllig, relativt mycket kolsyra gör så att det blir bättre mouthfeel. Den har en jättetrevlig eftersmak, jag kan inte säga vad det är. Jättetrevlig eftersmak, jättetrevlig eftersmak. Mm. Första ölen för idag också. Jättetrevlig den här. Jättetrevlig. Jag bara jättetrevlig, jättetrevlig. Ja, den, jag har sagt det. Vad ska man säga mer om den här förutom att den är jävligt god? Den är ju som första öl dessutom absolut ingen alkohol för mig överhuvudtaget. Så jättehög drinkability. Och jag tänkte så här, fermenterarnas, de har inte funnits i branschen så jävla länge. Men fan, de har verkligen steppat upp tycker jag. De har liksom gått från suröl till... och så började de med New England Iper och... Kanske första ölen var lite så här småvattning, men sen så har de bara... Alltså de gör väldigt bra drinkability på deras öl. Alltså de är jätteduktiga fermenterarna. Så jag tycker de är fantastiskt grymt duktiga. Mm. Men jag når inte riktigt upp till en 4. Jag skulle vilja ge den en 4. Men jag når inte riktigt upp dit till en 4. Den är på 3,75 plus om man kan säga så. Om jag kunde lägga 3,90 på Untappd så hade den fått det. Men den får 3,75 utav mig på betyg, i betyg. 3,75, det är alltså 7,5 på CoolerBeers YouTube-kanal. Det är 3,75 på Untappd. Jag skulle ändå vilja rekommendera den här, den var jättegod. Celebration Battle, Niclas. Bra jobbat Niclas, fortsätt så. Jättetrevlig öl. Jävligt trevlig öl. Få upp lite mer dankness. Gör den lite fylligare. Du kan höja humlen lite till på den här. Jag tror att den här kommer bli dunder. Höj humlen lite till. Kanske blir lite mer bett i bäskan som man vill ha. Fast det är ju New England. Jag förstår att ni vill ha låg bäska. Men jag kan tänka mig att ni kan höja humlen ett snäpp högre. Och lägga i lite mera malt. Lägg i lite mer malt, gör det. Jag tror att det kommer här bli dunder. Den är riktigt nice. Och som sagt, Nelson Sauvin är inte min favorithumle. Men den här kombinationen som du har gjort här med Galaxy, Simcoe, Idaho 7. De tre humlorna är magiska. Och sen har vi kanske Nelson Sauvinen där balanserat ut allting. Jävligt bra gjort, skitgod öl. Det var allt för mig, tack för att ni tittade. Och glöm inte att like och subscriba. Det var allt för mig. Ha det bra. Hej.